الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وخير المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. All love, praise och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare. Han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara, vita sken. Den enda personen som vilseleder från den är den person som Allah subhanahu wa ta'ala har valt att vilseleda. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss i det rätta. Hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp för oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi bör frukta Allah subhanahu wa ta'ala och ha klart för oss att vi kommer att möta honom. Vi kommer att ställas till svars framför honom subhanahu wa ta'ala. Vi ska se till att inte dö i ett annat tillstånd än islam. Underkastelse till Allah subhanahu wa ta'ala. Denna religionen som han har accepterat som religion hos sig. Den sanna religionen hos Allah är underkastelsen islam. Så den enda religionen som man kan anta för att komma Allah subhanahu wa ta'ala närmare är islam. Och dess budskap som Allah subhanahu wa ta'ala har skickat profeter genom tiden. Och det sista är profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Vilket fick den uppenbarelsen Koranen. Där Allah subhanahu wa ta'ala berättar och meddelar för oss. Vad är det som är bäst för oss att göra? Vad är det som är dåligt för oss att undvika? Hur det gick för nationerna före oss för att inte begå samma fel? Och så vidare. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen bland annat. De som lägger band på sitt vrede. De som lägger band på sitt vrede. Och förlåter människorna. Sannoliken Allah subhanahu wa ta'ala älskar dem. Eller denna typ av människor. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen att de som lägger band på sitt vrede. Och ger förlåtelse till människor. Sannoliken så älskar Allah subhanahu wa ta'ala de som utför de här goda handlingarna eller goda gärningarna. Likadant så säger Allah subhanahu wa ta'ala. Sannoliken så belönas varje synd. Eller var det god handling med en god handling? Sannoliken så belönas var det god handlingen med en annan handling. Eller man kan inte lägga sida vid sida den goda handlingen med, vid sidan om den onda handlingen. Men den som ger med det goda och ger förlåtelse till människorna. Allah subhanahu wa ta'ala han öppnar vägen för den här personen. Han vidgar vägen för den här personen. Lärdomar från de här två koranverserna. Där Allah subhanahu wa ta'ala beskriver för de troende hur och på vilket sätt de ska gå för att uppnå bättre grad hos Allah subhanahu wa ta'ala. Likadant så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam i ett autentiskt uttalande från Abi Musa al-Ash'ari. Må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom. Där profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam säger när halva månaden Sha'ban tillträder, det är månaden innan Ramadan, tillträder, så ger Allah subhanahu wa ta'ala förlåtelse för alla sina tjänare utom de som förnekar sanningen. Lyssna nu noga vad profeten sallallahu alaihi wa sallam säger. Utom de som förnekar sanningen och de som har tvist mellan varandra. Så Allah subhanahu wa ta'ala ger förlåtelse för människor under halva Sha'ban, halva Sha'ban tillträder, utom de som förnekar sanningen och de som har tvist mellan varandra. Och denna hadisen är autentisk enligt Sheikh Nasir, må Allah subhanahu wa ta'ala belöna honom och vår barnhet över hans själ. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beskriver för oss hur saker och ting ligger till. Vad kan vi lära oss från de här två, eller den hadisen och de här två koranverserna? Att vi måste anta vittnesbörd för Allah subhanahu wa ta'ala. Jag som troende, jag som praktiserande, jag som följer Allah subhanahu wa ta'ala måste se till
att vittna att det inte finns någon gudom utom Allah subhanahu wa ta'ala. De flesta kommer säga det gör det. Jag säger det finns ingen gudom utom Allah. La ilaha illallah. Det räcker inte. Jag måste veta dess innebörd. Och det är det inshallah vi ska gå igenom idag. Innebörden av la ilaha illallah. Den gången jag antar att det inte finns någon gudom utom Allah subhanahu wa ta'ala, då måste jag anta att den enda som kommer till skada till mig, det är Allah subhanahu wa ta'ala. Den enda som kan tillföra det goda för mig, det är Allah subhanahu wa ta'ala. Den enda som ändrar mitt tillstånd som tjänare är Allah subhanahu wa ta'ala. Den enda som kan tillföra någon nytta för mig är Allah subhanahu wa ta'ala. Och att vi är tjänare för Allah subhanahu wa ta'ala och han styr oss så som han vill. Allah subhanahu wa ta'ala styr oss precis som han vill. Där profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger just detta i en hadith som är återberättad av Imam Ahmad. Där profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger en lång hadith utan att nämna hela, men vi kan nämna en del av den inshallah. Där profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: varenda tjänare eller var en av tjänarna som får uppleva bekymmer eller problem och säger då, alltså problemen uppstår: o Allah, jag är din tjänare. Lyssna vad profeten säger. Jag är din tjänare, son av din tjänare, son av din tjänarinna. Mitt förbanna är i dina händer. Nasiyati biyadik. Nasiyah på arabiska, det är förbannan. Allah subhanahu wa ta'ala, profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam erkänner till Allah subhanahu wa ta'ala att han är tjänare till Allah. Han är son av en tjänare. Och han är son av en tjänarinna. Och sådant är våra tillstånd. Så den gången jag lär mig att jag är tjänare till Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala styr mig, då vet jag som troende, då vet jag som praktiserande att även andra medmänniskor runt omkring mig befinner sig i samma sits. De kan inte vara bättre hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det kan vara inte en annan tid. Troende som icke troende, förnekar sanningen eller erkänner sanningen, det är samma sak hos Allah subhanahu wa ta'ala. Då vet jag att Allah styr mig, Allah styr honom. Då är det något annat mått jag ska använda. Och då ska jag gå tillbaka till la ilaha illallah och vittna att det inte finns någon gudom utom Allah subhanahu wa ta'ala och erkänna detta. Då vet jag att allting som inträffar mig, det är på grund av synd som jag har gjort. Om man nu löser ekvationen och försöker komma till rätta med detta, det betyder att det är någonting som jag har gjort, och det är vad Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen. Det är vad Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen. وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا. Och en ond handling belönas med en likadan. En ond handling. فَمَنْ عَفَى وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Den som ger förlåtelse och försöker förbättra relationen, han får belöningen hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så allting som inträffar mig som troende, allting som inträffar mig som praktiserande, är på grund av fel som jag har begått. Wallah, den gången det kom en bror till mig och försökte bråka med mig, den gången det kom en syster till mig och säger någonting dåligt, den gången frun kommer hemma och försöker provocera mig, den gången min son hemma försöker göra någonting, då ska jag inte titta på dem. För att de är svaga tjänare, så som jag är. Då ska jag titta inom mig själv och kolla. Varför gör Allah subhanahu wa ta'ala detta mot mig? Då har jag begått någonting dåligt. Och det är vad Allah subhanahu wa ta'ala säger. Men ya'mal su'an yujza bih. Den som gör dålig handling, han får belöning med det. Han belönas med samma sak. Al-jaza'u min jins al-amal. Man får belöningen av samma typ av handlingen. Så den gången det händer mig någonting, som troende, som praktiserande, som vänder mig till Allah subhanahu wa ta'ala, då ska jag gå tillbaks och veta att de här tjänare är svaga. De kan inte göra någonting. De är styrda från Allah subhanahu wa ta'ala. Och då ska jag vara glad att Allah subhanahu wa ta'ala ger mig signaler genom den här tjänaren för att väcka mig. För att gå tillbaks till Allah subhanahu wa ta'ala. Det betyder att Allah subhanahu wa ta'ala vill mitt bästa. Och då ska inte jag säga som de flesta människor säger: du vet bror, när det händer oss någonting, det betyder att Allah subhanahu wa ta'ala vill lyfta våra grader i paradiset. Så säger vi: وَلَا تُزَكُوا أَنفُسَكُمْ. Försök inte beröm er själva. Men Allah subhanahu wa ta'ala gav det här möjligheten för profeten.
för de rättfärdiga, för de kunniga. Men vi är långt från den här gruppen av människor. Så lägg dig inte i den gruppen av människor. Och ha klart för dig att du är en enkel, vanlig tjänare, liksom jag, liksom han och liksom henne. Och då är det oss själva det fel. Då ska man börja jobba med sig själv. En bror kommer och säger någonting till mig. Jag ska bara, subhanallah, egentligen, i grund och botten så ska jag tacka den här personen. Och säga, tack så mycket. Och vända mig till Allah subhanahu wa ta'ala och till mig själv. Vad har jag gjort? Jag behöver inte ha gjort en ond handling samma dag, eller samma vecka, eller samma månad. Allah subhanahu wa ta'ala är rättvis. Jag har gjort någonting som gör att jag straffas av en annan människa. Allah subhanahu wa ta'ala låter honom. Då måste jag lära mig att få bort den här ondskan för mig. På vilket sätt? Genom fyra olika saker, säger de kunniga inom islam. Och de första är att göra tauba till Allah subhanahu wa ta'ala. Att vända sig med ånger till Allah subhanahu wa ta'ala. Leta efter synder som jag har gjort själv. Det behöver inte vara mot den personen som kommer mot mig. Han kan vara ett verktyg från Allah subhanahu wa ta'ala som påminner mig. Så jag måste kolla mig själv, vad är det jag har gjort för att Allah subhanahu wa ta'ala ska straffa mig? För att Allah subhanahu wa ta'ala är rättvis. وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا. En ond handling belönas med en likadan ond handling. Jag har gjort någonting, då börjar jag leta efter det här syndet inom mig själv. Och vänder mig till Allah subhanahu wa ta'ala med ånger. Och be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse. Och lova Allah subhanahu wa ta'ala att aldrig gå tillbaka till samma fel. Det är första punkten. Jag måste bearbeta det. Andra punkten är att utföra goda handlingar. Allah subhanahu wa ta'ala säger innal hasanati yuzhibna sayyi'at. De goda handlingar raderar bort eller suddar bort de onda handlingar. Allahu akbar. Så vad är det vi ska göra egentligen hela tiden, även om inte det inträffar oss någonting dåligt? Jobba med den goda handlingen hela tiden. Utföra gott hela tiden. För att inte saker och ting ska hända oss. Den gången jag är kopplad med Allah subhanahu wa ta'ala och glömmer alla människor runt omkring mig och behandlar dem som svaga tjänare och har min relation med Allah subhanahu wa ta'ala, då kommer tillståndet att ändras. Många klagar på vårt tillstånd idag som muslimer. Vad har vi gjort för att vårt tillstånd ska förbättras egentligen? Vi har inte gjort någonting. Ondska mellan oss, hat mellan oss, problem mellan oss, dag och natt. Hur skulle Allah subhanahu wa ta'ala lyfta bort det som händer oss? Allah subhanahu wa ta'ala kommer att straffa oss mer och mer så länge vi inte går tillbaka till honom. Så vi måste göra tauba till Allah subhanahu wa ta'ala från våra synder som individer och som muslimer allmänt. Allah subhanahu wa ta'ala, om jag gör tauba till Allah, Allah lyfter bort det som händer mig. Men om inte vi allihopa gör tauba till Allah subhanahu wa ta'ala, hur skulle detta inträffa? Hur skulle vårt tillstånd bli bättre? Det är nästan omöjligt. Allah subhanahu wa ta'ala, profeten Muhammad s.a.w. berättar för oss om Bani Israel. När det var en som inte var lydig till Allah subhanahu wa ta'ala. Och de bad Allah subhanahu wa ta'ala om regn. Allah subhanahu wa ta'ala säger, jag låter inte regn komma nära över er. För att det finns en tjänare som inte har dyrkat mig på 40 år. Låt honom få gå bort, och vi känner till den historien. Låt honom få gå bort från er, så kommer ni få regn. Musa alayhi salam frågar Allah subhanahu wa ta'ala, vem är den här människan? Allah subhanahu wa ta'ala säger, jag har döljt honom i 40 år. Tror du att jag skulle avslöja honom för dig? Så den här människan, han gjorde tauba till Allah subhanahu wa ta'ala. Och Allah subhanahu wa ta'ala lät regnet komma över dem. Så vi måste lära oss att vända oss till Allah subhanahu wa ta'ala som muslimer. Och förklara vänskap mellan oss. Och vara till hjälp till varandra. Och hjälpa varandra så gott som vi kan. Och inte säga att han är somalier. Och han är palestinier. Och han är libanes. Vi måste fungera som en nation. Då kommer Allah subhanahu wa ta'ala att hjälpa oss. Att stå vid vår sida. Att ge oss seger utan att vi behöver göra någonting. Det räcker att vi vänder oss till Allah subhanahu wa ta'ala. Så utföra goda handlingar hela tiden. Det var punkt nummer 2. Att göra goda handlingar. Vända sig till Allah subhanahu wa ta'ala genom allmosa, genom att hjälpa människor, genom att hjälpa barn, genom att hjälpa dem som är äldre, genom att bygga hus för Allah subhanahu wa ta'ala, genom att be dag och natt, genom att fasta. Alla de här goda handlingar får jag belöning hos Allah subhanahu wa ta'ala.
Och när jag vill ha lärt mig detta och fått allt detta, vad är det jag ska göra efteråt? Dua till Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala säger, åkalla mig, kom jag att besvara er bön. Allah subhanahu wa ta'ala är nära. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Om mina tjänare frågar dig om mig, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så är jag nära att besvara den bedjades bön. Faljastajibu li. Och även punkt. Låt dem förlyda mig, säger Allah subhanahu wa ta'ala. Waljuminu bi. Låt dem tro på mig. Hur skulle Allah subhanahu wa ta'ala besvara vår dua? Om inte vi godkänner la ilaha illallah med dess innebörd. Att allting som händer mig från Allah. Allting som händer mig från Allah. Vi är inte lydiga till Allah subhanahu wa ta'ala tillräckligt. Hur skulle Allah subhanahu wa ta'ala besvara vår bön? Därför måste vi rena relationen mellan oss. Rena relationen mellan oss och inte låta ovänskap och hat och osämja vara mellan oss. Detta leder bara till dåligheter. Saker och ting som inte vi får nytta, varken i detta liv eller i det nästkommande liv. Så rena det och vända till Allah subhanahu wa ta'ala och ha klart för dig när den broder eller den tjänaren Abdillah tabaraka wa ta'ala, om det är en som förnekar sanningen eller vilken människa som helst, även din fru hemma, gör någonting, så är det på grund av oss själva. Kolla lösningen, det finns inom dig. Wallahi, när du bearbetar detta så kommer du se att livet kommer ändras radikalt till 100%. Allting kommer att vändas till 180 grader. Allah subhanahu wa ta'ala vill ge oss seger, men han väntar tills vi följer eller uppfyller de här punkterna. Så den fjärde punkten är ar-rida, att acceptera det som Allah subhanahu wa ta'ala låter mig uppleva. Och det är det viktigaste punkten. Hadith Jibril, när Jibril kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det var den sjätte punkten, al-iman. Wa an tu'mina bil qadar khayrihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Att tro eller acceptera det som Allah subhanahu wa ta'ala har förutbestämt, det goda och det dåliga. Allah subhanahu wa ta'ala har förutbestämt någonting för dig, acceptera det och tacka Allah subhanahu wa ta'ala. Och när du väl får uppleva de här punkterna och låter dem praktiseras, kommer du se, wallahi kommer du se, du kommer titta på människorna på ett annat sätt. Du tittar på dem som svaga människor, du tycker synd om dem att han har kommit och bråkat med dig. Du tycker synd om en människa som försöker göra dig illa, för att han gör sig själv illa också. Allah subhanahu wa ta'ala kommer att straffa honom och straffa dig om du behandlar honom genom det sättet som shaitan kommer in till dig. Nu kommer det sista punkten. Shaitan kommer inte att lämna dig. Du försöker vara rättvis, du försöker vara snäll och låta den här människan bara gå sin väg. Kommer shaitan in till dig. Vad är du för en? Tror du att du kan bara lämna honom? Är du svag? Du har en hel släkt som kan besvara dig. Du har ju hit och dit och du kan göra och kalla på dina kompisar. Skicka ett sms så får du 10 personer. Shaitan försöker få dig att bli aggressiv. Göra dåliga saker och dåliga handlingar. Det är hans jobb. Så vad är det du ska göra? Du ska vända dig till Allah subhanahu wa ta'ala och be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse. Och be Allah subhanahu wa ta'ala om skydd. Vad kommer hända med här shaitan? Han kommer gå iväg som dig. Han vill att du ska göra dåliga handlingar. Han är ute bara efter att fördärva ditt liv. Och han har bestämt sig att han har inget annat att göra än dra dig till helvetet med honom. Så försök vinna över shaitanen som finns inom oss. Och det är det bästa sättet att börja kämpa med. Och det andra är att ge förlåtelse till dina bröder. Så kommer du inshallah ta'ala att se att Allah subhanahu wa ta'ala kommer att underlätta saken för dig. Att Allah subhanahu wa ta'ala kommer att låta dig leva ett bättre liv. Både i detta liv och i det nästkommande hos Allah subhanahu wa ta'ala. Då du kommer till Allah subhanahu wa ta'ala och ser dina goda handlingar. Ser saker och ting som du har gjort. Som du aldrig har kunnat förvänta dig. Så vinner du i detta liv. Och så möter du inshallah profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och du tillträder paradiset och kan umgås med sahaba inshallah. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta oss vittna att det inte finns någon gudom utom Allah med hela dess innebörd. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vara till hjälp till oss
فات ما بيتر اوف جودر المسلم اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت اللهم عافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك اللهم لنا فيما اعطيت اللهم بارك لنا فيما اعطيت اللهم اصرف عنا شر ما قضيت انك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهد شبابنا اللهم اهد شبابنا اللهم اهد شبابنا اللهم اهد نساءنا اللهم اهد نساءنا اللهم اهد نساءنا اللهم اهد بناتنا يا ارحم الراحمين اللهم اهد بناتنا يا ارحم الراحمين اللهم اهد بناتنا يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك التقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك التقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك من خير هذا اليوم ونعوذ بك من شره اللهم انا نسالك ان ترحم ابائنا اللهم ارحم ابائنا اللهم ارحم ابائنا وارحم امهاتنا وارحم المؤمنين يا ارحم الراحمين الاحياء منهم والاموات اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم انا نسالك ان تكون عونا لنا يا ارحم الراحمين اللهم إنا نسألك أن تكون عونا لنا يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم أغثنا وارحمنا وكن معنا وأيدنا بنصرك يا عزيز يا جبار واعلموا أن الله قد أمركم بأمر فبدأ به بنفسه حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة